att räkna med kvadratrötter. Vi ska först titta på det här med bråk. Om vi till exempel har roten ur 2¼. Så eftersom roten är ju den här potensen baklänges, så potensen är ju en multiplikation. Och multiplikation räknar man med tal i bråkform. Så man börjar med att ändra den här blandade formen till bråkform. Och sen vet man ju att när man räknar multiplikation så är det täljare gånger täljare skilt och nämnare gånger nämnare skilt. Så vi tar också nu och gör det här. Täljaren skilt och nämnaren skilt. Och tar roten ur 9 som blir 3 och roten ur 4 som blir 2. Så det här blir 3 tvåandedelar, alltså 1½. Så om man har bråk så måste man göra det till bråkform först. Sen håller kvadratroten överhuvudtaget ihop uttryck på samma sätt som en parentes. Så på samma sätt som man räknar parentes, det som är inne i en parentes före man räknar annat, så har man en längre uträkning inne i roten, under roten, så räknar man ut det först och sen tar man roten ur resultatet. Så om vi till exempel har roten ur 14+11. Då räknar vi 14+11 först, för det är ju roten ur hela 14+11. Och då får vi roten ur 25 som är 5. Och eftersom det hemskt ofta sällan blir så här exakta värden, så behöver vi ofta avrunda. Så roten ur 5 blir egentligen ett tal med oändligt många decimaler. Standard är att ge med 3 decimaler om man inte har en orsak att avrunda på annat sätt. Så det här roten ur 5 är ungefär 2,236. Och det här kallas för ett närmevärde. Eftersom man har avrundat det, så det är inte precis 2,236, även om det är väldigt nära.